Hej och välkommen till en ny video från... Jag fick spindelnätet i ansiktet. Hej och välkommen till en ny video. Jag vet inte vad det här är egentligen. Jag skulle vara liksom uppfinningsrik och rolig. Så tänkte jag, ja men det här blir ju bara katastrof egentligen. Hej och välkommen till en ny video från Nörderiet. I denna video kommer vi åka till en loppis och till Sundsperlan för andra gången. Kommer bli otroligt kul. Gilla den och subscriba på kanalen. Sociala medier är här nedanför. I denna video kommer vi låta ut detta spelet som Fierce från Discord har valt till er. Detta ska någon lycklig vinnare vinna. Om ni skriver South Park i kommentatorsfältet så hoppas vi att någon av er får det. Så South Park i kommentatorsfältet. Nu går vi hem. Du har inga andra Wii-spel va? Nej, jag har bara det. Ja. Alltså det har bara jag. Ja, jag fattar. Det har legat och så länge. Ja, ja, precis. Ja, tack. Men jag shoppar den. Du har den? Ja. Ja. Den också. Den också? Ja. Läget. Hallå. Är det bra med dig? Jo tack, det är bra. Shit alltså. Nej, inte än. Men nu kommer jag ju rätt äntligen. Ja, men jag såg, du skrev du skulle vara här alltså. Nej, jag tänkte göra. Ja. Får jag bäst content till videon också. Titta här, det är en massa göttigheter. Ja, men det blev en bra video sist. Ja, eller hur? Den blev skitbra. Det var en fin video då. Ja, ja. Han är superglad. Fan vad goa de var, dina ungar. Ja. Alltså. Tack. Jag kör ju alla dem nu. Jag köpte ju den disken av dig, den HD. Ja, ja, jag är på tvåan nu. Så funderar jag, ska jag ha alla på PS2 också? Lite sugen är man ändå alltså. Den var en fin skikt den alltså. Det är hela kitet här. Ja, ja, precis. 600, precis. Du är sugen på den va? Jag vet inte. Ja. Kanske. 600, det är ju taget. Ja, jag vet. Boxade det spel alltså. Ja. Det är lite kul. Ja visst. Du har inte hittat något annat här än så länge. Nej, eller? Nej. Ja. Ska du sälja imorgon också på Sundsperlan eller? Ja, det blir så. Ja. Ja, ska du dit eller? Ja, jag är lite sugen alltså. Ta den. Silla. Den var ju fet. Ja, den är kul. Small soldiers. Sen att han saknar sin tröja, det är... Ja, det är ju det. Har du en påse bara? Vad sa du? Har du en påse? Nej, jag har tyvärr inte det med mig. Vill du inte ha... Jag har... Nej, det är inte det med mig. Nej, tyvärr hade jag ingen med mig. Hittar du något in då? Ja, men du, kolla den. Den är lite cool. Så lite smått och gott. Själv då? Nej, nej. Här är det bästa bordet. Idag har jag ätat lite på serien. Du gör så. Ja, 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 men det är helt rätt ju. Man får hitta kallt. Ja, visst är det. Uff, var du bra? Det är samma du.
den lådan och så jag ställer fram. Ja, nice, nice. Ja. Hyllningsstyck där, ja. Ja, verkligen. Ingen aning vad det är. Men... Är det så? Ja. Shit. Ah, fuck it. God of War Collection är ju nice alltså. Jag har bara kört ettan alltså. Du har bara ja. Ja, verkligen. Ta den alltså. Ja, lycka till nu resten av dagen. Så ses vi nog imorgon va? Ja, ha det gott. Under 20. Ska du också sälja imorgon eller? Jajamän. Ja. Jag har mer grejer om detta. Det har du ja. Ja, jag fick inte med allt i bilen. Nej. Jag tog på anställning och ska sälja här idag. Ja. Jag gräver vidare imorgon. Lycka till. The fuck? Nu kör vi. L är det. Ja, yeah, cool då. Mm, där är olika t-shirtar där. Det är till dam där och där här. Där har du lite en lång arm också. Häftigt. Saknar bara motorcykeln. Sen... Ja, ja, men man måste börja någonstans. Ja, eller hur. Så ja. Är det. Ja. Vad kostar dina spel? Det är lite olika. Ja. Runt 100 kronor tror jag. 100 stycken eller? Det är min son som säljer dem. Ja, okej. Okay. Du hade inte tagit 50 styck så 150 för de tre. Ja, tack. Går det bra? Det är min ja. Son som ja. Tack. Ja, vi kör det. Ja. Ja. Är det kontant eller swish? Du, det blir en swish. Ja. Ja. 50 då för det. Yes. Ja. Tack så mycket. Tack. Bra, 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 bra. Det är bra, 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 bra. Lidl tofflor. Nice. Köp gärna den. Jag har en här som är sån här. Lite expert där borta, ja. Måste nästan flika in här och säga att det var sjukt kul att se boxade Pokémon-spel på en loppis. Ibland är man bara glad att få stöta på såna här saker för att se att det faktiskt existerar fortfarande på loppisar. Hade man haft stora plånkan med sig så kanske man hade slått till, men de hamnar nog hos någon annan. Nice. Vad har du köpt då? Objekt. Ja, ja. Var kommer de ifrån då? Jag köpte dem på ett kommand. Jag tänker att du ska välja ett pris till den här videon som ska lottas ut. Jag ska köpa någonting av dig som någon ska få lycka. Jag tar inte det dyraste. Den. Nej, men vet du vad? Ska vi se här? Får välja någonting. Vi tar någonting bra. Ja. De får klona fram. South Park. Åh, nu kommer jag vilja vinna där. Är det så? Ja. Ja. Hur vinner jag? Du får skriva screw you guys, I'm going home i kommentarerna. Nej, det blir för svårt kanske. Det räcker med South Park. South Park. Ska vi betala den så blir det vinnaren eller priset. Står här med Jalle. Du har en viss likhet med Stalin. Favoritspel på Switch. Den är bra.
Vi har precis varit på Sundspärlan då för andra gången och köpt lite grejer. Är det bästa fyndet muffins i servett eller är det nagelsaxen? Stor shoutout då till Alexander som vanligt som säljer spel från Fierce från Discord. Vi har Robert och Rasmus som man har gjort många deals med. Riktigt bra och goa killar. Från Robert har vi liksom 20 kronors figurer. Skakigt kameraarbete här, men det får vi leva med. Och sen har vi lite trash bag bunch, 20 spänn. Och sen till Modo och Biker Mice där, 20 spänn. Så det var ju en bra deal. Och sen så en vad heter det, Disney Infinity Spider-Man. Fet, ja. Grabbarna där rensar ju det bästa innan man själv får. Och det hade jag också gjort om jag var dem, så det är ju helt rätt. Men det var lite Nintendo 64-spel, bland annat Operation Windback. Fram med lite gameplay på det, den har jag kört på PS2 faktiskt. Det finns en tvåa på detta också som jag har på Xbox har jag för mig, som inte funkade tyvärr. Men släpptes först på Nintendo 64. Kul att ha den samlingen faktiskt. Sen har vi då Alexander där, Fierce, som hookar upp en broder som kör Devil May Cry just nu. Jag är precis färdig med tvåan igår och här har vi rebooten på något sätt tror jag. Som också bara heter Devil May Cry samt Sonic Unleashed. Dagens pris på denna videon också. Skriv South Park i kommentatorsfältet så har ni chans att vinna detta spelet som då Fierce valde ut till er. Den har också börjat gå upp lite faktiskt i värde. Så att han hookar upp oss på en bra deal där. Det är ju ändå någon av er som kommer att få denna. Så skriv South Park i kommentatorsfältet om ni vill vara med och vinna detta. Och sen hade vi då de andra spelen jag köpte för 50 kronor styck. Det är Black Ops 3, va? 4 till och med. Och det är Far Cry 5 som jag behövde. Har denna i steel case, men den saknar skiva. Så nu har jag skivan här och så blir detta väl ett tomt fördrag, tråkigt nog. Och sen Call of Duty Modern Warfare. Skitkul att hitta den på Xbox One också. Det är sällan man hittar Xbox One-spel tycker jag. Det är inte lika populärt som PS4. Så den ska vi faktiskt köra och spela och ha trevligt med. Det var faktiskt det från Sundspärlan. Jag tror att videon fortsätter. Tja! Det har gått en vecka sedan den där loppisen vi var på. Gud vad jag ser trött ut. Det är bara för att Erikshjälpen här i Lund har börjat öppna en timme tidigare. Klockan 9. Det tycker jag är ändå rätt så bra faktiskt. För att jag tror att det inte skapar lika mycket kaos klockan 10. Då det samlas rätt mycket folk utanför dörrarna faktiskt. Så det är bra. Men jävlar vad påsar jag har under ögonen. Så vi ska in i butiken nu. Hoppas där finns något. Och hoppas jag är först på pucken idag. Kör vi! Ja, det var ju en del grejer, men det blev inget mer än en iskrapa. Och ett tv-spel faktiskt, Beyond Two Souls, aldrig kört detta med
William Defoe, va? Ja, precis. Och Ellen Page. En psykologisk action thriller kan vara kul att testa. Det är väl också exklusivt till PlayStation 3. Så det kan vara lite kul. 25 kronor går över för det. Vi kör vidare. Det var allt jag hade för denna gången. Tack så jättemycket för att ni har tittat på denna videon. Här var ju lite av grejerna jag köpte i denna videon. Jag tror att jag har fått med allt. Kanske missat något. Men trevliga saker som alltid. Det börjar bli lite mindre man hittar. Men kanske lite bättre grejer ändå. Man kommer ändå ihåg för ett par somrar sedan när man fyllde sina kassar. Men det är helt okej. Okay. Glöm heller inte South Park-tävlingen om ni vill vara med i den. Ha nu en fantastisk, fortsatt fin dag. Var ni än är, ta hand om er där ute så ses vi i nästa video. Nörderiet is out!